Så där, hjärtligt välkomna allesammans till Nordiska museet och till vår samtalsserie Forest Labs. Jag heter Lotten Gustafsson Reinius, jag är etnolog och jag delar min tid mellan Stockholms universitet och Nordiska museet. I ett samtal med Malin Brännström, museichef på Silvermuseet som är här ikväll, så dröjde det inte lång tid så började vi förstå att vi har gemensamma intressen. Så det här är väldigt roligt att göra. Men det är inte bara Malin ni kommer få höra. Ni kommer få höra henne berätta om projektet Metsä, som betyder skogslandskap på pitesamiska. Ni kommer också få höra Elli Eriksson tala. Christer Stor som har kommit resande från Umeå. Så vi har folk som har tagit sig hit ikväll. Stort tack för det. Elina Birkehag, konstnär som kommer berätta om sin utforskning. Och så har vi min kära kollega Marit Bär som är ansvarig för det samiska kunskapsområdet här. Ja, några ord, vad ska vi tala om ikväll? Skogen berör oss alla, så många aspekter. Jag tror det var Svenska Akademin när de blev färdiga med sin ordlista, detta mångåriga projekt. Så fick de frågan, finns det något ord som förekommer i särskilt många bindeord i svenskan? Ja, det som stack ut framför andra det var faktiskt skog. Skogstokig, skogsväg, skogstroll, skogsbruk. Ja, ni förstår. Den berör oss på många sätt. Och det är klart att många tänker natur. Och skog är ju natur, självklart. Ekosystem, många arters hem. Men det finns andra blickar på skogen också. Och ikväll kommer vi tala om den också som kulturlandskap. Kulturarv också kanske. Och ett möjligt spår blir kanske att det inte är så lätt att skilja på de här sakerna. Det är både och. Och vi kommer att diskutera skogens spår i marker, i museer. Det här museets samlingar bland annat. Och också i oss människor. När vi skulle tänka skogarna i norr så infinner sig förstås frågan. Ja, men vad menar, hur ska ni avgränsa det? Vad menar ni med det? Vi lever ju i ett barrskogsbälte eller ett skogsbälte som också är en av världens största färskvattenreserver. Det som kallas boreala bältet ibland och som sträcker sig helt cirkumpolärt runt hela jorden. Men här befinner vi oss nu i Sverige i första hand, i Sápmi. Man tänker sig att vi trädgränsen någonstans och så söderut i det skogssamiska traditionella området. Men också ner till det som kallas fäbodgränsen. Och som etnolog så är det här en sak man lär sig på grundkursen. Att den här biologiska skogsgränsen som skiljer barrskogsbältena från de här blandskogen, kortare och längre somrar. Korn växer norr om, man har en annan sorts brödkultur och så vidare. Att det inte bara är en biologisk naturgräns, det är en kulturgräns. Vissa saker finns inte på samma sätt norr om fäbodgränsen. Och det är klart att det här sätter igång fantasin. Varför är det kolkojor? Vaggorna ser ut på ett särskilt sätt. Stolpbodarna. Kvinnor har haft större självbestämmande kring sin sexualitet. Var slutar det här? Hur hänger det ihop? Vad är natur och kultur? Det är ingen enhetligt område som ni hör. Olika språkområden, olika näringar. Men kanske finns det också likheter i hur vi förhåller oss till markerna. För Nordiska museet är det här också en del av en utforskning som vi håller på med på olika sätt och har gjort i några år nu. Det börjar med ett pilotprojekt som jag bedrev tillsammans med miljöantropologen Flora Bartlett. Och då ville vi fundera över hur närvarar skogen i arkivet? Men också hur kan man se skogen som ett arkiv? En del av de här inventeringarna diskuterade vi med kollegorna som arbetar med den stora basutställningen Nordbor som har öppnat. Och som vi är så glada över att det strömmar in publik till den. Ute i samlingarna har vi hittat alla möjliga spår. Skoltsamiskt område, en liten kniv för samisk barktäkt. Fotografier från flottningens tid och föremål som vittnar om hur sågverken också skapar en hel industri för nya produkter som samtidigt förändrar landskapen i grunden. Jag kan prata för länge om det där så jag ska bara ta upp ett fynd. Och det var en kollega,
Karin Dern som kom och sa: du, jag slog på trädstammar. Inte finns väl det på ett kulturhistoriskt museum? 17 trädstammar. Märkligt. Ja, det visar sig att det inte är hela träd. Det är delar av trädstammar som någon har valt att hugga loss. Därför att här finns något intressant. Inskriptioner. Vem har gjort det? Ja, från början visade sig en sågverksförvaltare. På Korsnäs sågverk. Förmodligen är de här avhuggna 1 eller 2 år efter att Nordiska museet öppnade. Museet öppnade ju 1907, slog upp portarna. Ungefär samtidigt var ju sågverksindustrin i full gång, accelererade i själva verket. Korsnäs hade grundats i Vika utanför Falun redan 1855. Och var ganska så mycket större kring vid den här tiden. Man hade till och med genomfört en flytt därför att man behövde mer skogsområden för sina industrier. Och det man fick reda på av den här sågverksförvaltaren, det var egentligen inte så mycket vid den här tiden, för man samlade in det, men det kom till museet senare. På 30-talet så lämnades det här över och man tänkte att det kanske kunde få plats på Skansen. Skansen såg ingen plats för det riktigt. Men man frågade sig, vad var det? Ja, det kom då en historia om en ritual. Det sista timret man hugger för året, då ristar arbetslaget in sina namn och sen får hon åka med övrigt som flottas iväg. Ja, en berättelse om skogarnas fria söner, som det har kallats, och hur de markerade slutet på ett tungt arbete. Ja, det där köpte väl intendenten för Skansen, men hittade ingen plats för det. Så här såg en del av sågverket ut. Ni ser då pallarna längre bort här. Det här är kanske taget kring 1930. Då har man lämnat Dalarna, dragit mot Gävle för att komma närmare hamnen. Man arbetar för export och man går från timmer till papper. Börjar tillverka pappersmassa av spillet. Så småningom får man en pappersmaskin. Man skalar upp, börjar köpa upp fler skogsindustrier och blir en av de största i hela landet. När vi går tillbaka till samlingarna så ser vi att där finns ju lite av varje. I förteckningar så får vi förklaringen att vi har inte gått igenom alla så noga, men det verkar ha funnits en som var från 1600-talet som något byalag hade, kanske när de markerade en rågång mellan socknar. Men på den här står det ju faktiskt, om man läser, bra att gå vall. Sommal. Och så namnkombinationer. B-A-D-A-A-D 1877. Så det är inte den äldsta. Men vad är det här för berättelse om skogen? Det är något annat. Varken byalagets gränsdragningar eller sågbolagets berättelser. Tiden går, ligger kvar i samlingarna utan att vi riktigt gör något av det. Under tiden så växer industrin, slås ihop i olika varianter. Det här är under en period tidigt 2000-tal när man heter Billerud, Korsnäs. Och på hemsidan står idag att man har tagit bort den här beteckningen Korsnäs. Så nu kapas länken helt till de här områdena där folk gick i vall för länge sedan i skogarna. Nu heter man bara Billerud. Det är enklare att uttala för en global marknad, förklarar man. Och jag tänker att kanske kan museerna och samlingarna spela en roll just när länkar till det förflutna och platser som vi inte riktar uppmärksamheten mot försvinner. För det kollektiva minnet så var det ju tänkt från början med Nordiska museet. Men det som är hoppfullt och spännande ikväll, det är också att Nordiska museet inte alls är ensamt i den här sortens utforskningar av skogen som kulturlandskap och dess spår. Och nu ska ni få höra Elina Birkehags konstnärliga arbete uppe i betesmarkerna. Du gick ju ut Kungliga konsthögskolan i våras, Mejan som vi säger i Stockholm. Och innan dess hade du studerat på en konstskola i Holland. Du är redan nu representerad lite runt om i världen, vet jag. Allt från Sankt Petersburg och Holland. Du har haft en separat utställning på Dalarnas museum också. Och nu ska du berätta om ett bokprojekt
som heter D for Daughter. En vandring längs Fäbostigarna. X, H, O, S. I, X. M, M, D. B, O, D. A, O, D. K, A, D. 77. I, T. A, O, D. A, E, D. 1887. A, E, D. A, A, D. S, A, K. Ö. A, A, D. S, Y. A, R, X. A, A. 7, 1, 0. Hej allihop. Som Lotten berättade så heter jag Elina Birkehag och jag är här ikväll för att prata om en bok som jag publicerade i somras och som jag också precis läste ur. Jag är konstnär och jag drivs av en fascination av människans behov av att lämna spår, ofta i form av tecken. Och de senaste åren har den här fascinationen lett mig ut i skogen. Och det är det jag ska berätta om ikväll. Men märkligt nog så började det här arbetet i Amsterdam. Det var för 5 år sedan och jag gick mitt sista år på konst- och designhögskolan Gerrit Rietveld Academy. Jag hade fått en uppgift att studera ett för mig okänt skriftsystem. Och jag ringde hem till min mamma och frågade om hon hade koll på något lokalt eller historiskt skriftsystem från Dalarna där både hon och jag hade vuxit upp. Och hon berättade då för mig att hon hade hört talas om att det skulle finnas trädristningar gjorda av vallkullor för mycket länge sedan. Och att de fortfarande gick att hitta på vissa platser. Så det här blev början på mitt arbete. Senare samma år, under sommaren, så tog jag kontakt med Rolf Lundqvist. Rolf har inventerat mycket gammal skog i Dalarna och han var också en av dem som visste mest om de här ristningarna. När jag kontaktade honom sommaren 2018 var han 75 år. Jag fick följa med honom ut på en utflykt till Hallgonberget, en bit utanför Rättvik. Och han visste att där skulle vi hitta flera ristade träd. Första gången jag såg några av de här ristningarna så blev jag otroligt fascinerad. De var gjorda med yxa och såg därför inte ut som några andra ristningar som jag hade sett tidigare. Eftersom att de var väldigt gamla, många av dem daterade från 1700-talet, hade texten börjat suddats ut. Mossa och lavar växte ofta ovanpå texten och på många ställen hade trädet försökt läka sig efter ingreppet som faktiskt ristningen var och liksom stänga texten igen. Och det var svårt att tyda dem i början, men efter en tid började jag lära mig känna igen mönster och kunna läsa dem. Och de flesta av ristningarna består av namn, vilka alltid är skrivna med 3 bokstäver. Den första bokstaven står för den första i ristarens förnamn, den andra för dens far och den tredje, som nästan alltid var det, står för dotter. Så Anna Eriksdotter blev A-E-D. Så vilka var de här döttrarna som hade ristat i träden? Jo, jag var ju lite bekant med fäbodkulturen och dess historia sedan tidigare. Det var någonting som jag hade fått lärt mig om i skolan, men som jag inte hade funderat så mycket mer kring.
Jag mindes också en berättelse om min egen mormor som hade följt med till fäboden som liten. Och någonting om att de hade tagit en massa kor över sjön på en flotte. Men den underliggande idén med fäbodkulturen är ju att låta djuren beta i avlägsna områden för att spara markerna kring byarna till jordbruksändamål. Så varje vår lämnade man sina familjer i byn, förde boskapen till grönare betesmarker där man bodde i fäbodstugor och skötte produktionen av ost och smör. Och denna årliga rutin var en överlevnadsstrategi och har blivit en viktig del av det svenska kulturarvet. Och att arbeta som vallkulla var ett vanligt jobb för unga kvinnor i Dalarna under den här tiden. De flesta kvinnorna var unga, många av dem mellan 15 till 25 år. De bodde tillsammans i små stugor inne i skogarna, ofta på en höjd, ofta långt från byn. Vallning av djur och förflyttning på det här sättet har ju skett och sker i olika former över hela världen, men det verkar vara ganska unikt att för den nordiska fäbodkulturen så var det som vallade nästan bara kvinnor. Så varje dag tog man boskapen till skogen för att låta dem beta. De hade olika rutter och scheman för vilken del av skogen man skulle gå till och när och hur länge man skulle stanna. För att hålla reda på dagarna och veckorna gjorde de markeringar i träden med X och I. Många tror att X stod för en vecka medan ett enkelt streck stod för en dag. Kanske var det så här det började. Ett slags räknande, ett förande av protokoll. Men det verkar som att dessa räknesystem har utvecklats till en utspridd skrivtradition som skulle fortsätta i hundratals år, där datum, symboler, platser, ord och även längre meningar ristats in och fortfarande kan läsas idag. Men på träden är ristningarna grova och kortfattade, utförda med gässelyxa och ofta svårtydda då det genomlevt väder och vind, årstider och ibland till och med en skogsbrand. Alla de ristningar som jag hittade var gjorda på tallar. De flesta av dem torrakor. De stod ofta i anknytning till en myr där det fanns en så kallad sovhål. En plats där de stannade och gjorde en paus under dagen med boskapen. Gjorde upp en eld och kanske till och med sov middag. Och vallkullorna ristade både på träden i skogen men även i eldhusen och stugorna där de bodde. Här täcker texterna nästan varje stock, från golv till tak, insida, utsida av dörrar. Texterna är här längre, gjorda med kniv och därför mer detaljerade. Ofta påminner de om en slags dagboksantecknande. Och jag hade sett många avbildningar av vallkullor under min uppväxt. Under 1800-talet blev ju Dalarna känt som en idyllisk plats med sina mörka och djupa skogar, vackra sjöar och blåa berg. Konstnärer från Dalarna, men även från Stockholm och andra städer, kom för att avbilda böndernas liv och även såklart vallkullornas. Snart började Dalarna också dra mer och mer turister. Bilden och berättelsen om den hårt arbetande, ogifta, unga och självständiga vallkullan blev snart en stereotyp och ett motiv för romantiska föreställningar om livet i Dalarna. Så vallkullan började dyka upp lite här och var, i turisttidningar, på planscher och på vykort. Till och med i den pornografiska filmen Fäbodjäntan som kom ut 1978. Och i dessa bilder och medier så framställs hon alltid som frisk och ren, ofta iklädd en folkdräkt med en sensuell blick, omgiven av naturen. Men i alla dessa skildringar hade jag aldrig sett en bild eller hört en berättelse som berörde de här ristningarna. Det var nog därför jag blev så handförd när jag kom i kontakt med dessa lämnade spår.
För mig vittnade de här ristningarna om någonting som aldrig hade fångats i de bilder jag hade sett tidigare. Bilder som alltid skapats av andra och aldrig av vallkullorna själva. För mig berättade det om begär, om rädsla, om kärlek, saknad, ensamhet och tristess. Men också om glädje och vänskap och om det kollektiva arbetet och närheten till djuren och landskapet. Ibland fyllde ristningen en hel trädstam. Ibland ristade vallkullorna fula och förbjudna ord. Ristningen är ett minne över de kvinnor som arbetade i skogen. Som axlade ett stort ansvar, men som också var självständiga och hade en helt annan frihet än vad de hade i byn under den här tiden. För att jag skulle kunna hitta fler ristningar så började jag följa Roffes gamla kartor, fulla av kryss och markeringar. Jag inledde ett nära samarbete med Laszlo Strong, som också blev formgivare för boken. Och tillsammans gjorde vi 4 längre resor, där vi rörde oss hela tiden i ett ganska litet område mellan Dalfors och Bingsjö, omkring Hallgonberget. Och under de här resorna så förde jag anteckningar. Jag sökte efter olika tekniker att dokumentera de här ristningarna. Vi fotograferade träden, alltid från ungefär samma vinkel och distans. Det kändes viktigt att försöka hitta ett sätt att bevara och i någon mån spara och berätta vidare om dessa träd, vilka tillsammans skapade både ett levande och ett döende arkiv. Jag tog också avtryck av ristningarna med hjälp av silikon och latex. Kalkerade stammarna med tunna rispapper och kol. Jag plockade växter från myrarna och besökte olika arkiv för att leta efter bilder och föremål som kunde berätta mer. Hemma på vinden hittade jag mormors avklippta flätor som också fick bli en del av mitt samlande. En symbol och en slags tidslinje över hennes tid som flicka. Och jag är ju själv uppvuxen i Grycksbo, en ort som är känd för sitt pappersbruk. Och på så vis var skogen också väldigt närvarande under min uppväxt. Eftersom boken och sidan står i så nära relation till trädet och skogen kändes det viktigt för mig att använda papperet från Grycksbo pappersbruk för boken. Och formen blev också viktig då jag ville att den skulle reflektera processen av hur ett träd blir till en bok. Och samtidigt förmedla hur det kändes att vandra längs de här stigarna. Jag utgick från tryckarken som man använder när man trycker en bok, ark om 70-100 cm, och placerade ut all min research där, både anteckningar och visuellt material. Och de blev sedan beskurna till sidor, som är alla de vita sidorna mellan trädsidorna. Men det kändes viktigt för mig att hitta en brygga mellan min bakgrund, den här historien och idag med nya sammanhang och nya skrivande traditioner. Jag kände även att det fanns någonting mer att lära om min egen historia genom att bjuda in fler till samtalet och expandera fältet. Och på samma sätt som träden en gång, eller som skogen en gång var en kollektiv plats för skrivande för de här vallkullorna, ville jag att boken på något sätt skulle reflektera detta. Så jag bjöd in 8 personer att skriva essäer som finns i mitten av boken, som på något sätt relaterar till mitt arbete. Och nu i efterhand kan jag se att det här är nog den viktigaste rollen i arbetet. Att försöka hitta ett sätt att placera de här ristningarna i en dialog med idag och att genom boken berätta om dem för andra och låta dem leva vidare på nya sätt. Tack så mycket. Ja, tack Elina, där har du öppnat. Du har verkligen fört oss från skogen i arkivet till skogen som arkiv. Och låter oss möta den här undersökningen och dialogen som bara växer med vallkullorna som objektifierat så mycket som här är. Trötta och förälskade och
arbetande subjekt i skogen. Så fortsätter samtalet, och det gör det här också. Det finns en spännande formlikhet mellan de här träden där kullorna ristar och en del av de barktäkter som vi kommer få höra talas om när vi nu rör oss in i skogssamiskt område. Och nästa talare är Elle Eriksson. Kom upp! Tack. Så mitt namn är då Elle Eriksson, och jag är medlem i Gällivare skogssameby, eller Vatjer som området heter på lulesamiska. Och så har jag då utbildat mig till jägmästare vid Sveriges lantbruksuniversitet. Vatjer sameby är indelad i olika grupper, och jag tillhör Varri, som kallas Flackaberg på svenska. Och på figuren till vänster så ser ni vart Vatjer är beläget i norra Sverige. Och då till höger så ser ni då det ungefärliga område som utgör varje gruppens landskap. Och gruppen bedriver alltså sin renskötsel längst söderut och österut i samebyn. Hela samebyn är runt 8300 kvadratkilometer stort. Och det här landskapet som jag kommer att prata om är omkring 3600 kvadratkilometer. Och det finns då en bosättning som heter Varri, som Varri-gruppen är uppkallad efter. Och det är den här platsen och det omkringliggande landskapet som är utgångspunkten för min presentation. Men först så vill jag ta och beskriva ett begrepp som är centralt inom den samiska kulturen, och det är arbidieto. Och arbidieto, som är översatt från samiska, betyder arvskunskap. Det kallas samisk traditionell kunskap på svenska. Överlag så finns det ju ingen universell definition av vad traditionell kunskap betyder. Men många uppfattar det som att tradition kan betyda, att det inte betyder ett oföränderligt vidhållande till det förflutna. Det betyder helt enkelt beprövat och klokt. Och det är så jag tycker om att tolka begreppet traditionell, särskilt då utifrån ett samiskt perspektiv. Och grunden för arbidieto är ett holistiskt perspektiv på relationen mellan natur, djur och människor. Och det innebär att de här ska betraktas och behandlas som en helhet. Och de kan alltså inte separeras från varandra. Utan om man pratar om ett landskap så måste man även prata om människorna och djuren som är knutna till det landskapet. Så när jag nu berättar för er om Varri så kommer ni då även få höra om de skogsdamer som känner tillhörighet till det här landskapet och om renskötseln som de utövat under hundratals år. Och idag så finns det en bofast invånare i Varri, vilket är en äldre släkting till mig. Och byn ligger inom Bodens kommun. Men när Varri etablerades i början av 1800-talet så låg det i Rånesocken. Och det är viktigt att komma ihåg, för den benämningen användes för att särskilja Varri, eller Flackaberg som då kallas på svenska, från ett annat Flackaberg som ligger i Gällivaresocken. Och som ni skulle ta och googla på Flackaberg, så var uppmärksam på att det mest troligt inte hänvisar till den plats som jag berättar om nu. På bilden så ser ni då Varri på vintern år 1943. Och runt den här tiden var bosättningen som störst, och då hade den ett 20-tal invånare. Men även om platsen alltid har kännetecknats av de skogssamer som bott där, så har det inte varit utan motgångar. För byn ligger på gränsen mot bondesamhällen på den här tiden då. Närmare kusten ner mot Luleå. Och därför har det alltid pågått en ständig assimileringsprocess för att ta ifrån samerna språket och försvaga deras renskötsel. Och detta har då delvis lyckats
För det är många som växte upp och fick lära sig att det var fult att prata samiska. Och därför så för de inte vidare språket till sina barn. Men när det gäller renskötseln så lever den ju då fortfarande kvar. Men situationen är mycket ansträngd och det här kommer jag återvända till mot slutet av presentationen. Och en annan viktig sak jag vill poängtera är att skogssamerna från Varje har ju bebott sitt traditionella landskap långt innan det här hemmanet tog upp. För längre tillbaka i tiden så ägde de så kallade lappskatteland, vilket var land som enskilda samiska hushåll brukade för jakt, fiske och renskötsel. Och om man ser på det ur ett ännu längre perspektiv så finns det en offerplats som heter Unnasaiva som är belägen i Varjelandskapet. Och den utgrävdes i början av 1900-talet. Och då fann man över 600 föremål och de äldsta metallföremålen är daterade till 900-talet. Och på bilden där nere till höger så ser ni hur Unnasaiva ser ut idag. Och den består då av två offerstenar vid en sjökant. Så landskapet är ju starkt präglat av den skogssamiska närvaron under flera hundratals år. Där traditionella utövningar och det lulesamiska språket är centralt. Och dessa aspekter var även grundläggande för min masteruppsats som är skriven på engelska. Men den svenska titeln är Renen rör sig inte fortare än det människan går. Samisk traditionell renskötselkunskap i ett skogslandskap i Bartsjö sameby. Och under arbetet med uppsatsen så använde jag mig av flera olika tillvägagångssätt. Och dokumentation av lulesamiska ortsnamn var ju då ett av de här sätten. Och det gjorde jag genom att intervjua två äldre släktingar till mig. Och genom det så har jag kunnat kartlägga över 240 platsnamn i det här landskapet. Och idag är dessa släktingar 90 och 94 år gamla. Och processen med att dokumentera ortsnamnen gick till så att jag först tog fram en topografisk papperskarta som jag gick igenom både enskilt och tillsammans med de här traditionsbärarna. Och då ska jag passa på att flika in att en samisk person som innehar arbetetto brukar kallas för en traditionsbärare. Så det är det begreppet jag använder för att benämna de här personerna. Och de pekade ut platser i landskapet som markerades på kartan. Och jag noterade det samiska namnet, den svenska översättningen och eventuella kommentarer. De handlade om platsanvändningen. Figuren visar en bit av kartan som jag då använde vid dokumenteringen. Och där nere till vänster så kan ni se vart Varje är beläget. Och runt Varje och de närliggande byarna så återfinns majoriteten av platsnamnen. Och i denna bild så kan man räkna till ungefär 100 namn. Och längre söderut så är platsnamnen mer sporadiska. Men de finns ända ner mot kusten till Luleå. De här 240 ortsnamnen har jag klassificerat utifrån vad för typ av landskapskomponent de beskriver. Och de tre största kategorierna var berg och toppar, vattenmassor, vattendrag och myrar. Och min tolkning av namnen är att de ger information då om den rumsliga fördelningen i landskapet utifrån ett renskötselperspektiv. För de här namnen förmedlar en kunskap som renskötarna behöver när de flyttar med renarna utifrån de olika årstiderna. Men vanligtvis så framhäver inte namnen specifika betesresurser. Och ifall de gör det så handlar det just om var resurserna finns och inte om mängd eller kvalitet. Och min förklaring till varför det är så är för att förr saknades ju inte renarnas betesmarker i landskapet. Och därför behövde inte de tidigare traditionsbärarna från Varje peka ut tillgången med tydliga ortsnamn. Så
Avslutningsvis så ska jag kort berätta om hur situationen ser ut för varggruppen och Vartsjö sameby idag. För samebyns marker är hårt pressade och fragmenterade utav annan markanvändning såsom gruvverksamhet, infrastruktur, industri, turism och skogsbruk som nästa presentatör Malin kommer berätta mer om. Och dessutom så medför klimatförändringarna en sorts dubbelbestraffning för renskötarna. För det första så är renskötarna bland de första som märker av konsekvenserna av ett förändrat klimat. Och för det andra så är påfästningen stor från samhället när de då ska driva igenom den så kallade gröna omställningen. Så förutsättningarna för att bedriva renskötsel kan man på ett sätt säga minskar för varje dag som går. Så ifall samerna ska få behålla sina traditionella kulturlandskap och näringar så krävs det drastiska förändringar. Och som jag inledde med så är ju landskap, djur och människor starkt sammanlänkande utifrån ett samiskt synsätt. Och framöver så kommer jag fortsätta arbeta med det perspektivet för att kunskaperna från skogssamerna från Varre inte ska gå förlorade. Till sist så skulle jag vilja avsluta med en dikt som jag skrev inför det här evenemanget. Och den heter Skogarna i norr. Skogarna i norr, där finner ni mitt hjärta. Landskap, människor, djur som mitt hjärta slår för. Men det är något som är skevt med skogarna i norr. Orden är kantiga i min mun när jag ska förmedla känslan. Ser vi skogarna på samma sätt, du och jag? Ser du hur bilden är sned och vind? Vi pratar om skogarna i norr. Men det är inte tallad skog eller gammelgranskog vi menar. Det är röjnings- och gallringsskog, slutavverkningsmogen skog och till sist kalhyggen. Skogarna i norr finns kanske snart bara kvar i våra minnen. En skärva av vad de en gång varit. Ser vi skogarna på samma sätt, du och jag? Ska vi försöka rätta upp bilden som hänger där på väggen? Men nu undrar jag om det är bilden eller spiken som är krokig. Kiitos. Vi fortsätter med utforskningarna i bygderna och samarbeten kring det. För nu kommer Malin Brännström som är museichef vid Silvermuseet och är med och arrangerar den här kvällen. Det var du som hittade Elle åt oss. Ja, och vilket fynd. Vilket fynd, ja du har det. Ja. Och ja, jag ger ordet till dig direkt. Tack så mycket. Ja. Tack. Åh. Vad roligt att så många vill vara här och prata skog. Skog engagerar. Och jag är så glad att vi kan göra det här tillsammans med Nordiska museet. För vi behöver ju prata om vad som händer i skogen. Så lite där Elle slutar tänkte jag börja. Silvermuseet det ligger i Arjeplog. Nu ser ni en karta över Sverige. Sápmi är ju Sverige, Norge, Finland, Ryssland. Men nu är vi inne i svensk och Sápmi och det ni ser är en fördelning av land mellan samebyar. Det är alltså ett geografiskt område och så jobbar man tillsammans inom renskötseln och Ella har pratat om sin sameby. Arjeplog ligger där ni ser Maskar, Stokke, Vistrakikki och det är våra skogssamebyar. Och Luoktamaava, Siemensjönjärg och Svajpa är de fjällsamebyar som jag jobbar med och Arjeplog ligger i hjärtat av de här samebyarna. Och där finns Silvermuseet. Och där finns forskningsinstitutet INSARK. Vi forskar om relationen mellan människa och landskap och där skogen är viktig. Och jag vill aldrig skilja på natur och kultur. Jag tycker det är så konstigt när vi gör den uppdelningen. Vi behöver, som Elle säger, prata om det här som en helhet. Och nu får vi göra det. Två år har vi finansiering från Postkodstiftelsen för att jobba just med de här utmaningarna som man lokalt och inom samebyarna ser med skogsbruket. Och det är jättemånga som sitter uppe i skogen och i norr och som vill se en förändring. Och det är det vi jobbar med. Den här
kartan visar ju att det är jättestora områden som är berörda av renskötsel, men också annan samisk markanvändning. Men nu kommer jag att prata om renskötsel, men det är ju självklart mycket större än så. Men renen är ju en bärande del av den samiska kulturen. Och renskötsel bedrivs på ungefär hälften av Sveriges yta. Så det är stora landområden vi pratar om. Renen, det är ett fantastiskt djur. Det är så anpassat efter just skogarna i norr. Och det är renen och fiskarna och viltet som har gjort att vi människor börjar leva i det här området direkt efter inlandsisens avsmältning. Och renen, den är beroende av friska landskap. Och renen är också en jättebra mätpunkt för om det fungerar i skogslandskapet. För att när landskapet har blivit fragmenterat och det inte fungerar så mår inte renen bra. Och många renskötare säger ofta det. Om renen mår bra, då mår jag bra. Och just nu är det många renskötare som inte mår så bra. För vi har så stora utmaningar, precis som det Elle beskriver. Renen är ju beroende av bete i alla olika säsonger och årstider. Jag kan inte gå in på det. Men en av flaskhalsarna är just vinterbetet. Att den då gräver. Den är otrolig. Den kan hitta sin föda under snötäcket. Men då gäller det att det finns variation i skog och att vi har friska landskap. Och det som då har hänt över tid, vi gick över till att bruka skogen på ett annat sätt ungefär 1950. Och jag vet att den här bilden kan provocera inom skogsbruket. Det här är karhygge, men det här är det som är då trakthyggesbruk och det här är ett värsta scenario. Det här är grannen till mig i Arjeplog som är en privat skogsägare som ville ta hänsyn till renskötseln men sålde sin avverkning till ett skogsbolag och det avverkades och det är klart att han var ju helt förskräckt efteråt och samebyn var också förskräckt. För det som händer när träden försvinner det är att marken förändras, vegetationen förändras, biologiska mångfalden påverkas givetvis. Men renen kan inte längre hitta sitt bete på samma sätt. Och det här var ju ett hedområde, så det man har gjort är att man avverkar all skog samtidigt och så sen markbreder och så planteras det. Så det blir en väldigt likåldrig skog utan variation. Och det här gör ju att renen får stora problem att hitta sitt bete. Så väldigt mycket av diskussionerna under lång tid har handlat om hur ska man kunna samexistera? För vi har parallell markanvändning på de här stora områdena. Och det här har lett under lång tid så har det byggt upp till en hög konfliktnivå. Jag har själv jobbat mycket med rättighetsfrågorna. Hur får man göra som markägare som avverkar skogen? Hur får den som då har renskötsrätt samebyarna använda marken? Men det räcker liksom inte till. Det är ett större problem än så. Vi kan inte lösa det med rättighetsfråga. Så att när jag har suttit i Arjeplog och jobbat och sett engagemanget om skogen så har det byggt upp till det här projektet som vi nu har. Där så många vill att det ska förändras och bli annorlunda. Och då är det inte bara samebyar, det är ett jättestort engagemang bland skogsägare också. Och den lokala naturskyddsföreningen och andra som vill prata skog. Så det vi gör i projektet är att samlas på lokal nivå. För att tonläget är ju jättehögt på nationell nivå. Men om man pratar om det här lokalt så kan man faktiskt prata och hitta mycket av gemensamma beröringspunkter. Och det vi i projektet gör är att vi utgår mycket från lokala och samiska perspektiv. Alltså hur kan vi prata om skog utan att prata skogiska? Och skogiska det är gallring, röjning, karhygge eller trakthygge. Men kan vi hitta andra sätt att prata om skog och vad kan vi då göra? Hur kan vi lära av varandra? Och det här utmanar ju det här väldigt starka narrativet. Den här starka berättelsen om vad skog är i Sverige. Jag är jurist och jag jobbar med politik och där är det ju så att det är virkesproduktion att skogar är till för det. Det är narrativet, det är så vi pratar om det. Men man kan ju faktiskt prata om skog på annat sätt. Och det är därför jag tycker det är viktigt att vi som museer också kan lyfta det här. Hur ska vi prata om skog? Vad ska vi göra? För jag tror att det spelar jättestor roll, eller som forskare vet man det. Det spelar stor roll hur vi beskriver
problemen eller utmaningarna och förutsättningarna. Och det här är det som vi pratar om och försöker lyfta in. Engagemanget är jättestort. Vi har forskare på plats som kan de här frågorna. Men det centrala är att prata med samebyar, lokala skogsägare. Samebyarna har också en diskussion pågående med Sveaskog som också är en del av det projektet. Men den stora delen som nu har utvecklats är att allmänningsskogarna, allmänningen i Arjeplog, efter avvittringarna där man bröt ut vilken mark som staten skulle förvalta och vilken som blev då i privat ägo, det är avvittringsprocesserna. Då kom allmänningarna till och det är en stor skogsägare i Arjeplog och de har i det här projektet också lärt sig mer om renskötseln och bestämt sig för att vi vill också anpassa oss. Vi vill prata om hur kan vi förbättra vårt skogsbruk. Så vi tycker att de här diskussionerna förs bäst ute i fält. Här står vi på ett kalhygge i Arjeplog skogarna och pratar om vad vi ser. Men framförallt prata om hur skulle det här kunna förändras. Och det vi pratar om är jättemycket så att skog är, och jag tror att många känner igen sig, att skog är liksom inte något annat. Skog är en del av det man är. Man har en relation till skog. Att det står ofta friluftsliv eller så där, att skog är till för sånt. Men jag tror att många ändå känner att skog, det är ju en del av mig. Det är lite del av det man är. Så när skogen inte mår bra, det är lite det av en själv. Och det märker man både utifrån det som samebyarna är, att renen ska må bra och skogen ska må bra. Men jag känner igen det väldigt mycket i de lokala skogsägarnas engagemang och sätt att prata om skog också. Och att de också tycker att man behöver nog prata om skog på ett annat sätt. Och i det är ju kulturarvet en del. Det är lite konstigt ibland att säga kulturarv, men skog är ju så mycket mer än trädet som står där. Det är ju spåret av de som har levt där. Och det finns så mycket spår. Och vi har påverkat skogen så storskaligt även innan trakthyggesbruket. Så den här relationen är så viktig att ha med sig även i nutid. Så det här är ett projekt som blickar framåt. Vi pratar väldigt mycket om alternativa sätt att avverka skogen. Att, alltså inte kan vi gå över från att frångå det här med kalhyggen till att tänka mer varierat. Och jag ska säga att när jag jobbar med skogsfrågor, jag har gjort det i 25 år. Och för bara 10 år sedan var det ganska känsligt att prata om att man kunde avverka på något annat sätt. Men där ser vi en ganska stor förändring. Att det finns en vilja och ett engagemang i att börja tänka nytt och att tänka hyggesfritt. Och i den bästa av världar är det väl så att vi kan börja stå i skogar som får fortsätta att... Alltså vi behöver ju restaurera skogar. Så storskaligt har det påverkats. Så det vi pratar om mycket, vilka metoder kan man använda för att restaurera och för att åstadkomma variation? Skogar som inte är för täta, hur kan man tänka nytt? Och hur kan man utmana den här bilden av vad skogsbruk kan vara? Och jag ser faktiskt nu att det är jättemånga som engagerar sig i de här frågorna. Och att det är så att det spelar roll vad vi gör i skogarna. Och jag känner att det här projektet är extra viktigt just nu och att vi kan liksom fördjupa den här diskussionen. Så det är det vi håller på med här i Arjeplog. Jag hoppas så småningom kunna komma tillbaka och berätta ännu mer. För att det här är som mitt i en pågående process. Så nu håller vi på att planera upp en massa fältbesök under sommaren. Eller så här fältdagar när vi är ute i skogen. För det är där man måste vara för att kunna prata om vad man behöver förändra. Så det var Matse. Tack! Nu kommer den sista talaren och jag är så glad att du har tagit dig hit från Umeå. Christer Stor, liksom jag håller på med etnologi och folkloristik och kulturarvsfrågor. Inte minst immateriella. Ja. Och du arbetar vid institutionen för språk men är också kopplad till det här som centret för samiska studier som finns uppe i Umeå.
Du är varmt välkommen. Och nu kommer det handla om JOIK. Ja, precis. Oj, jag har inte sett hur mycket folk det är. Det var spännande. Jag är alltså Renkanuhti Joona Joona Rister, mitt samiska namn. Så Dränknut någon gång i tidens Johans Johans Krister, så blir det. Ibland kallas jag för JOIK-doktor eller men folkloristik skulle jag vilja säga, och JOIK:en är ju det som är, står mig närmast. Och idag tänkte jag då prata om, jag kallar den då för Det stänker om myrarna sylt åt Njona. Och det är alltså ett speciellt område som finns då alldeles öster om Arjeplog. Min mor är från Malå, från Storsele, där jag har varit tillbringat väldigt mycket tid i min ungdom. Och där har det funnits en gammal båt som ligger där. Och den här bilden är taget säkert 15 år sedan. Jag var bara dess nyligt. Nu har den förfallit ännu mer. Men det är lite grann också hur med JOIK:en så finns det alltid ramar. Och sen blir det av det där hålet så får man... Vi som JOIK-utövare, jag håller ju också på att uppträda med JOIK, så får man fylla i det resterande, för vi kanske inte har allting. Och Sjöltot Njona är ju alltså ett väldigt speciellt område. Och då finns det några personer som har väldigt stor betydelse. Dels där var det Sara Maria Norsa och så Karin Stenberg som kommer från det här området. Båda var fantastiska berättare och fantastiska jojkare. Och som berättare så är ju Sara Maria Norsa, jag skulle kunna prata länge om bara henne. Hon hade såna historier, till exempel om ett avbrutet bröllop. Jag har ju fått lära mig, och särskilt från det som har skrivits från det här museet, om hur frieriseden, hur männen och fadern förhandlade om det blivande äktenskapet. Här har vi en historia som kommer från 1700-talet och som visar på att nej, det är inte männen som styr, utan det är kvinnorna som, det är de som är de viktiga. Men det ska jag inte prata om nu. Sara Maria, ibland vet man inte om hon jojkar eller om hon pratar så. Nåväl, gå över till Sjöltot Njona Vuelle. Och Vuelle, det är alltså en sång, alltså jojken till Sjöltot Njona. Och Sjöltot är ju Skellefteälven. Och Njona är alltså en udde eller en halvö skulle man kunna säga. Men ni ser Arjeplog. Till vänster har du Hornavan och du har Storavan. Du har Gublihaur, du har Kakel. Det är som en halvö. Och här har du alltså ett område som var alldeles fantastiskt som för Västra Kikkijaurs sommarbetesland. För när man hade renarna här så var det väldigt enkelt. De kunde inte fara söderut, inte västerut, inte norrut. Du behövde bara bevaka dem på östsidan. Det var alltså väldigt, väldigt fina områden. Och jag har ju hittat alltså 14 sånger då till detta Sjöltot Njona. Och det betyder ju alltså att om ett område är så ofantligt mycket omskrivet så har det en väldigt stor betydelse. Och det som är det du hittar, alltså landet som döljer djuren, familjer strövar i området, myrarna är blöta och bra för renen, och vi kommer att vara där för evigt, och familjerna har varit där sedan urminnes tider. Det är alltså tema som återkommer. Men
om man nu söker på kartan Sialtunjana, du hittar det inte, det finns inte. Och det här är någonting som jag tänker, alltså ni ser den här väg 95, just bara för att visa på, den går ju rakt igenom det här området. Men just som jag skulle vilja, att jag skulle vilja se en skylt att här har vi Sialtunjana, att vi nu träder vi in på ett sådant område, men det finns inte än. Och det är väl det för kanske ett Silvermuseet jobba för, att det måste komma, det måste bli till. Men vi kan ju lyssna på ett Sialtunjana, ska se om det fungerar. Bian joi kastu bian, siltat nyan aukos nyal, mu ei teki bian. Ja hietsän putsa, rova tammo, ja enno minna, alaja, alaja. Alltså Karin Stenberg som jojka. Här är hon en gammal kvinna som inte längre kan vara med. Men i jojken så är hon på plats. Hon blir en del av hela landskapet, av skogen, av myrarna. Och hon flyttar med renarna i tanken. Genom jojken så är hon på plats. Och det tycker jag är en väldigt fin sak. Och vi har en annan person, Per Persson. Nu har den på engelska. Och här hade jag ju då tänkt att jag skulle haft en fil. Men nu ska jag köra den här och så får ni läsa texten och så lyssna på honom. Hoppas det funkar den här vägen. Det var Per Persson. Rätt intressant, jag var intervjuad. Per Persson har jag aldrig själv träffat, men intervjuar hans barnbarn. Och så säger de, jo, de har en inspelning av Per Persson när han jojkar hur vattnet förändrades, alltså tusen år, flera tusen år bakåt. Ja, jag tänkte, ja, hur kan de veta det? Så pratade jag med dem i Ingela Bergman att det har ju faktiskt hänt, och det fanns det liksom en berättelse om just det som går flera tusen år, så visar ju på att det finns i jojken, så är det ju också ett historiskt dokument. Jag skulle vilja mena att det skulle man kunna använda jojken som ett historiskt dokument för att visa på hur man har använt marken och hur man har använt skogen. Så jag tar avslutar här då för en bild från Ahkanolki, där Malins förmoder
Rike Maja ville bli begravd. Vi är uppe på fjället och nu ser vi mot nordväst, mot västra Kikkiaur och så vidare. Vänder vi på kameran så ser vi någon slags radarstation och så vidare. Det är inte så roligt, men bakom där så finns ditt Mauschers område, så att nu vet ni ungefär hur den ser ut. Så tack ska ni ha för att ni har lyssnat. Jag tänker att det är som en tråd, känner jag, när jag har lyssnat på er, att ni, det är egentligen den sorts projekt ni håller på med. Det är inte så lätt att formulera det på det sättet, men att få ihop talade ni också om. Det går inte att skilja på naturlandskap, kulturlandskap. Det här hänger ihop. Det är människan, djuret, de andra arterna i landskapet. Och så vet vi att det är hotat. Och så hittar vi spår. En sak som har slagit mig är att i samtalen har vi ofta talat om myrar. Har ni någon relation till myrar? Jag gillar myrarna. Jag älskar myrar. Marit, hon gör inte det. Hon gillar inte alls myrar. Vi har pratat mycket om myr. För mig är ju skog. När jag pratar skog, då har jag i huvudet mycket myr. Jag tänker att det är så för Ella också. För att myrlandskapen är ju lika viktiga. De hänger ihop med skog. Ja, det kommer jag ihåg också när jag började skriva om skogen och om myrarna, och att jag tyckte att det kändes så konstigt när jag använde ordet skog, så tänkte jag inte på myren, utan jag behövde alltid skriva skog och myr. Men liksom efter arbetets gång så var det som att jag började inse att det är samma sak. Men jag tänker också på att för mig var det ju liksom, jag drevs ju till myrarna för att det var ju där de här träden stod kvar. Det var liksom den enda platsen där det verkar som att träden har fått vila. Men också en plats dit vallkullorna gick med boskapen liksom, redan då. Så att det blev som någon sån slags dragningspunkt hela tiden. Att man helt enkelt inte tog ner träden där heller för att de var för klena. Eller? Exakt, det växer för långsamt. Det är liksom inte attraktivt ur något produktions... Inte produktivt, det är ingen bra produktion på myrar. Skogsproduktion. Men å andra sidan, en tall som växer på en myr, den växer ju sakta och då blir den ju väldigt hård. Så att det var ju också där man kunde ta sådana här riktigt långa skidor som också höll bra när det var mer skare och liknande. Så det har ju Torkel Thomasson till exempel skrivit om just det. Det där är ett annat sätt att gå in i skogen och se virke och kanske se det som en plats där man hittar resurser, men där man söker precis det vad man behöver. Här har det vuxit något som jag skulle kunna göra en nappe av, eller här har vi en björk som är mogen att ta sav ur, eller har vuxit långsamt. Det kräver en annan sorts umgänge med skogen, kan man säga. Jag sitter ju förstås och tänker, eftersom det här är ett museum, det är Silvermuseet också, vi har olika historier, men Nordiska fyllde ju 150 år förra året och grundas i en förändringstid när mycket av samlandet motiveras av det här att allt ändras, vi måste rädda undan någonting, och om vi gör det, om vi får de här husen till Skansen eller folkdräkterna till samlingarna, så har vi i alla fall sparat möjligheten att veta något framöver. Men samtidigt så är det ju när ni hittar de här sakerna ute i landskapet där det inte går att skilja från landskapet längre, tänker jag. Vad är skillnaden? Alltså, hur kan man tänka så? Kapar vi? Alltså, vi har ju talat om namn som försvinner från kartor. Vi har talat om att det här är bara fragment som är kvar. Och när jag går till arkivet så hittar jag ju att till och med kopplingarna i föremålets biografi har försvunnit. Kan skogen vara ett arkiv? Behöver vi? Hur minns vi det här? Eller ska vi vägra och se det som förlorat? Vad tänker ni?
Nej, men jag tänker ju definitivt att skogen kan och bör fungera som ett sorts arkiv, för som vi också återkommer till, just den här kopplingen av att man kan nästan inte prata om skog utan att prata om människorna som är knutna till de landskapen. Och det är därför jag tycker verkligen det är jättetråkigt när skogsbruket har gått fram så hårt som det har gjort, att det är så många spår i landskapen som är förstörda. För det kan jag ju se från mitt egna landskap då kring Varre, nu när jag har genomfört det här arbetet, att det är ju jättemycket spår som inte finns kvar helt enkelt. Och det är just små öar i landskapet kring exempelvis då renhagar där det har sparats, eller kring myrar som du tar upp, att där har det ändå lämnats orörd, så man kan hitta de här spåren. Så spår som också markerar närvaro faktiskt. Blir landskapen känsligare när vi tar bort spåren? Blir de mer utsatta? Kanske. Definitivt. Jag tänkte på särskilt en bild där som du hade på skog och när renarna, du ser att de, du ser bara rumpan på dem och att de står still, och det är ju ett gott tecken på att, och det är ju det första de frågar om man har sett renar som är på bete, om de rör sig mycket eller om de står still, och står de still då vet man ju att då är det bra bete. Och det är en sån där bild som jag, när jag ser den, så känner jag det där känns bra. De där renarna har det bra. Så. Nu kanske det var många år sedan, men i alla fall. Så. Det är bara helt nyligen. Det är en av de här väldigt tydliga tecknen på ett friskt landskap och välmående renar. Det är de där rumporna som står upp i vädret och när de gräver. Och så sen så lägger de sig ofta och idisslar där efter en stund. Så att, men jag tänkte det där med att skogen är arkiv. Det är de verkligen, och jag tycker också den här typen av dokumentation som ni gör, alltså det är också naturligt att det försvinner i skogen. Det är också en del av det samiska, att det ska ju återgå, båten som håller på att mörkna och träden kommer ju att försvinna så småningom. Och då tänker jag att de här dokumentationsprojekten är så otroligt viktiga, när man också inom många områden kanske behöver göra ännu mer, för de här 90-åringarna, de sitter ju med en unik kunskap också, har levt en annan typ av liv än vad vi har gjort. Så att vi har inte riktigt byggt de relationerna. Så att det är ju viktigt att vi också gör sådana insatser och liksom försöker få med oss så mycket som möjligt av det här tidigare och få hjälp oss att tolka arkiven. För det tycker jag nästan det svåraste. Där är ju jojken också kanske lite, nu är det ganska många som numera försöker upprätthålla JOIK, men det är också ett arkiv. Men att det är viktigt med den dokumentationen och det som finns där också, för att ha kvar förståelsen för landskapen och vad de är. Eller vad säger du, Christer? Ja, jag tänker på Jörgen Stenberg, han brukar jojka ekorren. Och som jag känner till den, det är ju den går ganska fort, men han gör den så långsamt. Och sen, men varför gör den så långsamt? Jo, men det är en beskrivning av en ledsen ekorre där skogen är liksom avverkad. Han har ingenstans att ta vägen. Och det tänkte jag, men det var ju en väldigt fin sätt, och det är också en tolkning på hur man kan, en melodi kan bli förändrad. Och han beskriver också en känsla som, han är ju också ekorren i det här läget, som ser hur skogen här, där renan inte har någonstans att ta vägen. Och han skriver också väldigt mycket på Facebook om den här typen av frågeställningar också. Så där ser man också en styrka med jojken, att han jojkar inte om ekorren, han är ekorren helt enkelt.
Hur låter den långsamma ekorren? Ja. Ja, lyssna på hans skiva så hör det. Så. Men det här är så fint exempel. I Jojken kan man både hitta, som du sa, det kan vara ett historiskt dokument, ett sätt att minnas, men det betyder inte på något sätt att det står still. Och det kanske är skillnaden lite grann, att där ute i markerna accepterar man att det ändras, det kommer något nytt. Det är väl i en situation där man känner att det här är hotat som man behöver frysa det på något sätt eller fånga det på ett nytt sätt. Ja, och där har det ju i praktiken fått betydelse. Det, alltså, i det som nu har blivit en domstolsförhandling om rättigheter, det jag jobbar med, där har ju de här spåren fått betydelse för att bevisa existens och bevisa marknyttjande. Och då börjar de ha betydelse på det sättet också. Att då spelar de verkligen in i samtidens diskussioner om vem som ska få vara med och bestämma. Och då har ju den här typen av dokumentation varit ännu viktigare. Och barktäkter just inom det samiska var det som var då griasmålet. Där kom barktäkterna att bevisa, för du kan på en samisk barktäkt, som är ett sätt att ta då bark, inte som nödföda, utan det tog man regelbundet. Och där kan man bestämma på året när den är tagen, och det kan man göra med de här barktäkterna också. Och då är det de här ristningarna. Och då kan man, då kunde man bevisa att man hade varit varje år i det här området, för statens påstående var ju att man hade inte varit så ofta i områden. Alltså, och man de hade spelade liksom, en roll där. Ja, de spelade in där. Och då blir ju den här dokumentationen väldigt viktig för att bevisa sin existens. Men det lyfter ju du fram när det gäller kullornas ristningar också, att de kanske... jag var här. Det är här vi vallar. Var de en slags territorialmarker, att man liksom värnade ett område för... Det är ju omöjligt att säga exakt varför och vad de hade liksom i tanken när de listade. Men jag tänker liksom, jag när jag läser dem och ser, alltså de är ju också, det är liksom svårt att tyda och förstå exakt vad det står, men bara liksom akten är ju en sån väldigt liksom, vi existerar, vi var här, och jag tänker att det kan man känna igen sig väldigt starkt i också. Just bara någonting att, alltså jag tänker att det är på samma sätt som när jag sitter och liksom väntar och börjar skriva till mina kompisar på telefonen eller liksom bläddra, att det är någon sån där att man vill vara i kommunikation med andra, men kanske också med ett träd eller liksom landskapet omkring sig. Att det är en, liksom, jag känner väldigt starkt för det, att, att man liksom, man undersöker saker omkring sig och man finns där. Man lämnar helt enkelt spår. Det är liksom det vi gör. Och sen kan man ju, när du säger lämnar spår, så kan man inte låta bli att tänka också på det här idealet att alltså vilken sorts spår vill kalhygget, det är ju också ett spår så att säga. Och man brukar lyfta fram att man inom det samiska till och med har ett ideal att man lämnar inte för mycket spår heller, för man vill att det ska vara trädet ska överleva barktäkten och så vidare. Så det finns ju en hel diskussion om där man kan tänka kring det också förstås. Vad vi gör nu, eller vad ni gör i de här undersökningarna, är att rikta uppmärksamheten mot det som inte talar med så skrikigt så att säga. Det här är ju ganska, man kan lätt gå förbi det om man inte har kunskapen. Är det viktigt, tycker ni, att rikta uppmärksamheten mot det som... Det var nog, alltså, för mig blev nog arbetet så viktigt för att jag kände, jag har vuxit upp jättenära platserna där de här ristningarna finns, men aldrig hört talas om att de är där. Och jag blev liksom så, då kändes det som att jag kunde inte göra något annat än att rikta min uppmärksamhet dit. Det blev liksom bara något kall för mig. Och också såklart någon slags berättelser från mina tidigare generationer som jag liksom inte hade varit i kontakt med. Och som jag inte, det fanns inga sparade liksom brev eller föremål eller någonting, men när jag gick till skogen så kunde jag hitta någonting där. Men det är ju en parallell till de här platsnamnen som saknades på kartorna. Som du var med och tog fram.
Ja, eller alltså, de finns ju där och de finns ju liksom i äldre generationer. Det är ju liksom deras världsbild av de här landskapen. Men det är ju då när det svenska samhället och det svenska synsättet har tagit över. Och då faller ju de här namnen i glömska eller att de inte används i den utsträckning som de borde göra. Så det är därför jag kände att det verkligen är så viktigt arbete att dokumentera de här namnen för eftervärlden, för att den, liksom det skogssamiska, att det ska då bevaras. Lyfter fram alla möjliga aktörer och personer som har gått före och gör det i skogen som kulturlandskap idag. Tror ni att det här spelar roll också för att väcka, skapa förändring som Malin talar om och få fler att engagera sig i ett annat skogsbruk? Att lyfta fram det som är kulturarv. Ja, men jag tänker att det är så. Att många kanske inte... jag tror att det är jätteviktigt att prata om andra värden i skog. Att det blir så att det här är ju något, det är ju en jättestor fråga. Att så mycket av kulturarvet går förlorat. För nu har vi inte ens kommit in på när markberedningen helt förstör gravar och härdar. För att det är så låg kunskap om vilka lämningar som finns. Och nu finns det ett exempel uppe i Norrbotten där man helt enkelt markberedde sönder. Jag tror det är 7 gravar. Som fanns i ett område för att man bara såg stenar. Och jag tror ju att det är jätteviktigt om man hör sådana grejer att man kan, alltså att det väcker ett engagemang hos andra än de som kanske normalt sett jobbar med skogsfrågor. Och att det är viktigt att förstå att det är mycket som pågår i skogen som påverkar kulturarvet löpande. Jag tänkte på utifrån din... Det är oerhört viktigt att du har gjort det du har gjort. För jag tänker så, det finns så mycket i, även för 30 år sedan höll jag på med, min tanke var då att jag skulle jobba med renmjölkning. Mm-hmm. Och där finns ju mycket så här i träd och så hur de skulle hänga upp. Och problemet är ju att många av de där ställen, de försvinner ju eftersom det avverkas och så vidare. Och då är det ju viktigt att det finns den kunskapen att då kan man åtminstone skydda den miljön. Jag tänker på att det finns ett enda stockrengärde i Västerbottens län i Sundtjärn utanför Malå till exempel. Den blev ju kvar för att vara ett naturreservat. Och så byggde man upp den och restaurerade den. Och i där till exempel, så det här var ett gärde som användes på hösten, så fanns det en tall och du kunde se väldigt märkena att rentjurarna är ju väldigt starka och då är det ju också bra att ta spjärn mot runt tallen. Och det kan man ju till exempel se. Och det är inte något märkvärdigt, men du kan se spåren där och du kan också förstå att det är klart det här, du kan se renskötaren liksom försöka liksom kämpa mot den här rentjuren som är så fruktansvärt stark under den tiden på året. Och när man vet att när den har använts. Och den skulle ju ha varit borta om det vanliga skogsbruket hade varit. Men nu finns den ju kvar i alla fall. Så det handlar delvis om en blick. Och det måste jag tacka er för att ni alla era projekt hjälper och övar vår blick och riktar vår uppmärksamhet mot de här spåren. Och frågan om skogen inom Forest Lab-serien kommer ju handla om skogen och framtiden nästa gång. 9 oktober. Jag skulle gärna prata mer med de här, men vet ni vad? En i panelen måste rusa iväg, för hon har nämligen boken De for Daughter har blivit nominerad till Svenska fotobokspriset. Och det är ikväll. Ja, så att...
Lina måste lämna oss. Men du ska få med dig en annan bok som är nyutgiven och spännande. Och som kopplar till det som min kollega Marit Bärs snart ska tala om. Nämligen Nordbor, där det står mycket om skog och om spår av olika generationer. Nämligen liv och rörelse i Norden under 500 år. Och den har ni chans att se tillsammans med Marit och Karin Dern senare ikväll. Men stort tack, och ni ger dem en applåd, tycker jag. Tack att ni kom. Tack snälla.